Douglas, du är jättenära elden. Du är jättenära elden. Jättefint. Nej, men alltså. Tack, vi är inte där. Det där är ju plötsligt sånt. Sluta skratta! Ska jag inte så? Såg man att jag spottade ut? Nej, det går inte. Jag hatar att klara boll. Det är som en choklad. Jag vet inte. Vad firar vi?